Ja, då är det dags att hälsa hjärtligt välkommen till Hudiksvall och Glyses Sparbanken Arena för match i Division 2, Norrland, mellan gästerna Morum BK och hemmalaget Hudiksvalls FF. I dagens match här i ett väderlek som är hyfsad i Hudiksvall, normalt vi brukar sända därifrån har det varit regnat både småspik och varit kylslaget. Men det är ett förhållandevis bra fotbollsväder här i Hudiksvall, lite blåsigt kanske, men det ser bra ut. Publiktillströmningen är på G. Med division 2 mot mätt här. Det går väl så sakta liga hit. Jag, Per Styrman, ska kommentera matchen tillsammans med min expert och tillika kommentator. Det vill säga expertkommentator Christer Strid. Välkommen Christer. Ja, tack. Ja, och lite kort om matchen är att det är ett liten haltande tabell. Det är femte omgången för Hudiksvalls FF idag. Och det är sjätte omgången för Morum BK. Hudiksvalls FF fick en match inställd här mot Bode för en par veckor sedan. Nog om detta så långt. Jag har träffat en par förgrundsfigurer inför matchen idag. Eller förgrundsfigurer. Det är framförallt först tränaren i Morum BK, Fredrik Asplund. Han har väl dragit sitt strå till stacken redan här. Men vi ska lyssna på vad han säger om matchen idag. Står här tillsammans med gästernas tränare Fredrik Asplund. Tränar alltså för Morum BK idag inför matchen mot Hudiksvalls FF här på Glysesvallen och Hudiksvall. Jag tänkte bara lätt kolla här Fredrik. Läget i laget inför dagens match. Lång resa. Kom ni igår eller? Nej, vi kommer nyss faktiskt. Så vi startade 6 i morse och har åkt buss. Men jag tror det ska gå bra ändå. Och som sagt, vad är läget i laget? Alla hela? Du har tillgång till de spelare du vill ha? Ja, men vi har en jättebra trupp så jag ska inte klaga. Vi har 6 man på bänken som är duktiga fotbollsspelare. Det var en jättebra 11 så att jag ska inte stå här och klaga. Nej, det är bra. Man har de man har som sagt. Det är alldeles riktigt. Säsongstarten hyfsad. 3 segrar, 2 förluster. Ligger på övre halvan. Par snäpp före Huff. Har ni någon typ av målsättning inför säsongen? Jag vet att det åkte ur 14, gick upp 15, kom 6 i fjol i en tuff division 2-serie. Har ni någon uttalad målsättning? Hur har säsongstarten känts? Säsongstarten har känts helt okej. Okay. 9 poäng är rätt bra poängmässigt. Vi kanske har haft ett lite lättare spelschema än vissa lag sådär, om man ska säga så. Men målsättning så har vi väl inte satt någon resultatmotsättning. Vi har sagt att vi vill utveckla vårt spel så att vi kan spela på lite olika sätt. Det var kanske lite enkelspåret förra året sånt där, men det gick väldigt bra. Vill vi ta ytterligare kliv måste vi behärska fler delar av spelet och sådär. Så det är mycket det vi jobbar med. Ja, och ni möter ju som sagt för idag ett av seriens tippade topplag som siktar uppåt här. Är det någonting man har pratat om under veckan här?
Ja, alltså precis. Vi har haft väldigt svårt mot Hudiksvall tidigare. Vi har kammat noll i flera år i princip. Så att det är ett lag som vi har historiskt svårt med. Och vi har försökt titta på bitar som ska göra att vi ska kunna ta poäng den här gången. Ja, och som sagt, var dagens match, är det några speciella spelare vi ska hålla koll på? Jag vet ju att Andreas Marklund är en notorisk målskytt. Han deltar idag, får vi hoppas, för publikens skull. Ja, absolut. Han spelar idag och han är alltid giftig. Vi har egentligen bra spelare på alla positioner såklart, men en liten sån här sevärd spelare tycker jag är vår vänsterytter, Sebastian Schaffer-Jåhman, som kan vara en liten publikfriare ibland när han är på humör. Då ska vi hålla lite utkik efter han och önska dig, Fredrik, och ditt lag lycka till i dagens match. Tack ska du ha. Jag står här tillsammans med HUF:s försvarsklippare Kristoffer Eriksson inför dagens match, hemmamatch mot Morum BK. Och tänkte kort fråga bara, hur är det läget i laget inför dagens match? Jo, men det känns bra tycker jag. Det gamla klassiska, det har sett bra ut på träningarna. Och vi har inte spelat så mycket matcher på senaste månaderna, så det ska bli kul att spela igen. Framförallt hemmaplan här. Så. Och ja, ni har ju som sagt haft ett långt uppehåll, ni har haft två långa uppehåll så här i början på serien. Är det någonting som kan påverka själva spelet, tempot i matcher eller liknande, att man saknar matchtempot på ett sätt här? Ja, det är klart det kan göra det. Som sagt, det har varit jävligt spretigt med matcherna och mycket uppehåll och långt mellan matcherna framförallt. Så det är klart, liksom, det är lite timing och sådana här grejer som försvinner med det. Men det ska inte vara allt för stor skillnad tycker jag. Vi kör på. Ja, det låter bra. Ja, och dagens match mot Morön, de ligger strax före i tabellen. Ska inte säga att HUF sladdar som har ett sikte på att ligga i toppen i tabellen här, men måste matchen så här tidigt i serien är dumt att prata om kanske, men man får inte tappa för mycket till Timrå och Skellefteå och Piteå med topplagarna. Är det någonting ni har pratat om under veckan? Nej, det har vi väl inte. Liksom. Vi tar väl en match i taget liksom, och får utgå ifrån där. Och vi vill ju vinna liksom, alla matcher och det försöker vi göra. Och nu har vi som sagt bara förlorat en match och kryssat en match. Lite onödiga poängtapp här i början får man väl säga. Men nej, som sagt, vi vill vinna varje match och det går vi ut för. Och, ja. Ja, och prestationen sist mot Täftio var bra, sa Henrik Åsson, den tränaren. Ni spelade 1-1 och det var mål som fattas. Har ni tränat mycket på att göra mål under veckan? Ja, inte mer än vanligt, men vi har väl pratat lite om att som sagt, vi gjorde det bra där uppe liksom, i Täftio. Ja, jag tycker vi skulle ha vunnit liksom med några mål, men ja, vi får se idag om vi har vässat på det där. Ja, tack så mycket Åflan. Då ska vi säga att Kristoffer gjorde faktiskt två mål mot Morön i fjol, så vi kan ha det som en liten passus för att se hur det går idag i dagens match. Ja, lycka till Kristoffer i dagens match. Ja, det var alltså lite grann tankarna i de båda lagen. Som nu är på väg in, ledda av domartrion. Dagens huvuddomare Ulrik Ullander Husum. Assisterande är Jonas Heglund Arnesvall och Daniel Östlund Härnösand. Vi ska se här om vi får upp en grafik på dagens startelvor. Ja, eller om vi nu lägger jag med här. Om vi lägger in dagens matcher pratar jag med. Och för det var ju någon match igår, Kristika, men du som är lite statistiker, hur du... Ja, igår spelade, då tog ju faktiskt Söderhamn poäng borta mot serieledande Timrå. Deras första poängtapp, det blev 2-2. Ja. Lite flytt, Söderhamn var kvitteringsmål, 2-2 var ett halvmål. Sen har vi dagens matcher samtidigt som den här, så är det matchstart i Bollnäs Anundsjö och IFK Östersund Piteå 16.00 Härnösand Boden. Ja, det är som sagt dagens matcher och de står nu uppradade för en lineup inför dagens match, Christer, och du kanske kan dra laguppställningarna. Ja, vi börjar väl då med gästerna idag, Morön som har i mål nummer 1 Erik Lundgren, 4 Kristoffer Tegelind, 9 Filip Olofsson, 10 William Ögren, 15 Andreas Marklund, 16 Sebastian Schaffer-Jåhman, 17 Hannes Wikberg, 19 William Gavenholm, 20 Hjalmar Ekström, 24 Kevin Fors Nordlund och 25 Ludvig Marklund. Avbytarna kan vi väl ta i den takt de kommer in.
hemmalaget då har tittat på dem, så har man två ändringar sen sist. Vi tar de här, målvakt lagkapten Niklas Larsson, backlinjen 6 Jonas Karlsson, tillbaka efter sjukdom 3 William Wallin, 33 Kristoffer Eriksson och 2 Ante Persson. Mittfält, defensiva mittfältare 7 Daniel Eliasson och 23 Niklas Dahlström. Tre man framåt där 9 Kristoffer Lindberg, 10 Kian Sener och 13 Kion King. King är också tillbaks, och så har man längst fram nummer 11 Johan Brolin. Ja, det är dagens start, Elvi Christer, och har vi möjlighet så kan vi även titta på i grafiken på tabellen inför dagens match, som är lite haltande, som vi pratade om innan här. Du ser då att topplagarna Skellefteå och Timrå har spelat 6 matcher. Skellefteå slog ett Skellefteå i torsdags med 3-0 och Timrå alltså igår 2-2 mot Söderhamn. Morön i med hjälp av sina 3 segrar ligger 4 just nu, och Höft då, som man jämför med Timrå och Skellefteå, bara att spela 4 matcher, står på 7 poäng. Ja, så vi pratar med Höfts backe Kristoffer Eriksson, att dagens match är av vikten, om man har inte råd att lämna för mycket poäng upp till de topplagen som är i serien, även om det är tidigt i serien naturligtvis. Och nu när man har spelat ett par matcher mindre så ser glappet större ut än vad det är om man nu skulle ta och vinna matchen man ligger efter. Ja, du pratade tidigare om Morön då, som var nykomlingar i fjol. Började tungt, riktigt tungt, förlorade med 7-0 mot Sandviken, men tog sig sakta men säkert och blev till och med bäst i stan före Skellefteå då. Och jag som sagt, jag gick och pratade med tränaren Fredrik Asprund lite innan själva intervjun, och han sa att det var första gången som det hade hänt faktiskt, tror jag. Ja, ska inte säga mannen min, men jag tror att det kändes som det, att det var någon extraordinär företeelse att Morön kommer före Skellefteå i fotbollshänseende där uppe. Ja, dags för avspark. Johan Brolin, Huff, kickar igång matchen men fuskar, för han rullade, han surade bollen först innan han spelade vidare, så han tog 2 tillslag. Kanske så var frispark till Morön direkt. Det var en annorlunda start. Då har vi kommit igång med spelet. Får vi hålla lite koll? Christer, du har ju, jag vet inte om du har sett de flesta matcherna i år, de 4 som har gått. Jag har tyvärr legat av mig lite grann, men sett alla utom senaste mot Täfke. Ja, Huffs spel bygger mycket på att man äger bollen ganska mycket och tröttar ut motståndarna. De flesta matcherna börjar motståndarna knäa i slutet på matcherna här, men framförallt under fjolårssäsongen när vi stod här och tittade på de flesta matcherna så var matchbilden ganska snarlik de flesta matcher. Men som sagt var, Morön, de har börjat serien bra. De har en bra målskytt i sin Andreas Marklund som gjorde 19 mål i fjol. Och då kom 2 i skytteligan på samma antal mål som Huffs numera skadade Pelle Löv. Tror att det kommer att spela in, har han varit borta hela seriestarten här, men att Pelle Lövs avsaknad, Christer, någonting? Det är klart, jag menar, en spelare som gör 19 mål under en säsong, det märks ju i vilket lag som helst att han är borta. Så att, och det tråkiga är väl att man har en föraning om att Pelle kommer att bli borta hela vårsäsongen. Ja, naturligtvis ett avbräck för Huff. Är Keon King tillbaka, precis med bollen. Har varit borta 1-2 matcher. Ja, en match. En match. Keon och Jonas Karlsson var borta senast mot Täfken. Jonas Karlsson och högerback i dagens match. Huffs vänsterback Ante Persson med bollen. Tar 2 motläggsfinter och kommer fram. Kian Tjener, 3 mål så här långt. Provar med ett avslut som når fram till målvakten Erik Lundgren, men det var inte mycket mer. Och som sagt var, 19 målskytt också då i Morön i fjol. Det är Andreas Marklund. Vi som inte har sett han tidigare, Christer, ser att den kortväxt men satt forward. Ja. Har inlett bra
målskyttet i år också, gjort 4 mål så här långt. Ja visst, han har gjort hälften av Morens mål så här långt, 4 av 8. En bra säsongstart såklart. Kristoffer Lindberg här med bollen i huff och bryter sig så nära in i straffområdet. Ja, det... ja. Bra agerande av Kristoffer Lindberg från sin höger mittfältsposition. Kommer fram vänster i straffområdet. Vi får försöka samla ihop oss, ni som tittar på det här uppe i Skellefteå. Förhoppningsvis ganska mycket folk, det vet vi inte såklart ännu, men ni får översikt med att vi inte kan alla Morönspelare i det här läget. Men vi kommer väl att öva upp oss på en par. Det är en boll som är ämnad för Andreas Marklund, men når inte fram. Och som Fredrik Asplund sa, Sebastian Schaffey Åhman som vi skulle ha ögonen på, stod och vifta med armarna här. Så vi får väl lära oss lite grann allt eftersom. William Wallin, mittback i huff, och Niklas Dahlström. Säg vad man, Christian, han spelar åt sig en ordinarie plats. Ja, det är lite folk borta. Och han har tagit platsen där han helst vill vara själv på mittfältet. I fjol som nu förvärv i huff så spelar han mest ytterback. Ja visst, ja, nej. Är man hel och rullar på under träningar så får man sina chanser, så funkar det. Just var även Harris Kamo borta som inte har nämnt för huff, men har det en startelva man har och de avbyter, men det är en kille som normalt spelar från start i Hudiksvalls FFR som inte deltar i dagens match. Jag pratade med han strax innan också, han sa att har det varit full tävling och kvalmatch så hade han kunnat spela kanske, men han sa att det kommer viktiga matcher och de har en jämn och bred trupp, så då spelar man med friska och hela spelare. Ante Persson kommer från sin ytterbacksposition och ett bra inlägg, det är tajt i straffområdet och Kristoffer Lindberg får ett drömläge, får vi nästan kalla det, förutom ja, att det är 3 målspelare emellan, men ett klent avslut i ett otroligt bra läge. Hur fortsätter du att pressa på? Tjejan senare. Nytt inlägg från... oj, oj, så när än en gång. Nytt inlägg från Ante Persson från sin vänsterbackposition. 2 gånger om där och så nära att tjejan senare kan nicka in ettan. 2 högkaratiga chanser i den 5:e matchminuten. Ja, det är bolltäckte i första läget och sen får han inte riktigt träff i Kian med pannan. Ja, det var 2 bra chanser för huff i det läget. Tittar vi lite på pressen hos Morön och ligger relativt högt upp i banan. Då har vi då Kian senare på den skadade Pelle Lööfs plats som offensiv mittfältare. Jonas Karlsson hittar Kristoffer Lindberg som med sin snabbhet så när kommer förbi sin back. Det blir en inspark pekat av domaren Ulrik Ulander från Husum. Erik Lundgren knackade gångbollen på Kristoffer Tegelin här, lagkaptenen i Morön. Här har vi nu Sebastian Schaffey Åhman som Fredrik Asplund tyckte vi skulle hålla ett öga på. Hjalmar Ekström rullar bollen till Kristoffer Tegelin här. Morön lånar bollen för första gången i matchen. Och då har vi inte gått att spela så länge i och för sig, så att slarvar man lite grann. Sebastian Schaffey Åhman igen, bryter in, prov med insikt. Jonas Karlsson missar mottagningen. Vi slarvar lite passningsspelet på egen plan här, men Danne Eliasson erövrar bollen. Byter sida, Jonas Karlsson drar iväg. Från sin backposition, men en liten halvtag från mottagning av Kristoffer Lindberg gjorde att bollen inte Eriksson 2 gånger om försöker de nu, ett tredje försöket att komma framåt i banan.
Niklas Dahlström och Jonas Karlsson på högerkanten här. Det är lite... klassiskt uppdrag. Då Ante Persson med sitt tredje rejäla inlägg i matchen så här tidigt. Han når han sin kollega på högerbacken i det läget, Jonas Karlsson, som skickar tillbaka bollen. Finest är Dan Eliasson som trixar bollen till Ante P som provar ett inlägg igen. Nummer 25 Ludvig Marklund rensar bort. Det är en kille som vi som sagt har, Christer, vi känner ju inte till dem jättebra, men han har en utvisning på sitt konto redan i år med två varningar och har dragit på sig ytterligare en varning, så på sina fem matcher har han tre varningar. Hyfsat snitt kan man väl säga. Ja. Där provar Niklas Dahl som ett skott och träffar en kollega, Johan Brolin. Ja, Huff slarvar lite grann här. Matchen leder med några passningar centralt. Här kommer Andreas Marklund, hittar ett läge. Provar ett vänsterskott. Ja, vi kan väl också, som ni ser på bilderna, det är alltså ett Tivoli i Hudiksvall. Det är inte, hör inte till vanligheten. Det inte, ser inte ut så här varje match när Hudik spelar, men idag är det Tivoli, och av någon knepig anledning så har de placerat den största attraktionen direkt bakom mål. Ja visst, som sagt, placerat ett Paris ser ur strategiskt 3 meter bakom Huffs mål i första halvlek här. Och Dan Eliasson tar lite för god tid på sig och slarvar på mittplan. Filip Olofsson som erövrar bollen. Och lugnar ner spelet lite grann. Huff slarvar återigen centralt med bollen. Det är Filip Olofsson som får tag på den. Det är snabbt uppspel. Man lånar inte bollen särskilt länge, Morön, så här i början på matchen. Nej, det har väl varit lite förväntat matchspel med mycket boll för hemmalaget de här första 10 minuterna. Kion King är mycket bra prestation. Han driver förbi sin back ute till vänster och spelar snett inåt bakåt till Kjensen som inte riktigt får till avslutet. Grenholm, central mittfältare, som lugnar ner spelet lite grann. Hjalmar Ekström, en vänsterback som vänder hem spelet tillsammans med sin vänsterspringarkollega Sebastian Schaffey Åhman. Morön ute till höger. Ett inlägg som inte når över Kristoffer Eriksson. De flesta inlägg når ju faktiskt inte över Kristoffer Eriksson, kan man säga. Nog en av dem bästa huvudspelarna i den här serien. Ja, definitivt. Och även ni som sitter och tittar, inte, han ser lång ut naturligtvis, men han har en extremt bra timing också och positionerad på rätt plats allt som oftast på banan. Och som sagt, det är en kille som var uppe och prova i Superettan en sväng i IK Frej. Ja, bra brytning där av Kristoffer Tegelin på Morön. Wille Wallin försöker nå Ante Persson på vänsterbacken med en 64 meters boll. Ante P offrar sig och landar på asfalten. Morön erövrar bollen men har ändå en kort sekvens igen och Huft tillbaka bollen. Och Kristoffer Lindberg hittar bollen till... ja, hittar inte ett mycket bra läge. Han är ensam med Erik Lundgren som gör en fantastisk benparad på handbollsmålvaktsvis. Bra spel, bra kombinationer av Johan Brolin och Kristoffer Lindberg som hittar fram till ett friläge till Lindberg. Men... ja, matchens klart bästa målchans. Ja visst, och andra chansen för Lindberg i princip själv med målvakt med två bra lägen med relativt mycket tid. Och han suckar över det. Vi ser här på reprisen också vilket chans det verkligen är. Han lurar bort mittbacken där, alltså. Men det kommer...
Erik Lundgren ut i rätt tid och gör en benparad. Tegelin till Ludvig Marklund. Borde på högerkanten. Ludvig Marklund till Hjalmar Ekström som försöker nå Sebastian Schäfer-Johman som rör bollen, men det gör han då i ett läge där Jonas Karlsson rensar bara. Lite närkampsspel, domaren låter spelet gå vidare. Möjlig frispark för Morum, men icke. Nu Andreas Marklund letar sig ett skottläge. Åh, så nära att han knorrar in den målen i krysset. Vi sitter i bra vinkel, Christer. Ja, det var absolut inte ofarligt. Jag tror det är frågan om Niklas Larsson hade full koll på den bollen. Ja. Och ett bra försök från Morums sida. Här ser man ändå kvaliteten hos Andreas Marklund. Vi som inte känner till honom riktigt, att han har skaffat sig två lägen redan och Morum har haft bollen extremt lite, men ändå haft två avslut. Även om båda de har gått på sidan om mål. Ja, vänder upp. Försöker nå Kian senare igen som också har varit framme och fiskat på ett par lägen. Kristoffer Tegelin, Hjalmar Ekström med boll. Sikta, jag ville vara in slarvar som innebär i Huffar tappar bollen till Hannes Wikberg som ser till att Morön ställer om, går in i straffområdet och det blåser som sagt var lite grann, så av innan matcherna märker man nu att det är lite medvind för Morön här i första halvlek. Ja, Huff vinner tillbaka den när bollen går över kortlinjen för Morön. Och här får Kion King upp farten ganska bra och då går det ju oftast fortare än motståndarna. Ja. Johan Brolin drar på sig en frispark. Förteglin, vänsterback Hjalmar Ekström till William Grenholm som svår boll till sin backkollega här, men han lägger sig alldeles lite lagom och får en frispark. Och bollen fortfarande i Morums ägo. Ja, spelar de fast sig lite här Morön. När de försöker rulla bollen så erövrar höften med sin press upp i banan. Ser man tydligt hur Niklas Dahlsson går ner och letar boll i uppspelsfas här mittemellan innebackarna Kristoffer Eriksson i hemmalaget och Ville Wallin. Ja, en touch spel för höftare så nära Johan Brolin och fram till Kion King med ett väggspel centralt i Morums straffområde. William Grenholm lugnar ner spelet. Om ni som tittar på tv-bilderna funderar varför, så är det för att en av hans kompisar håller på att knyta skorna. Den hade tappat helt och hållet. Filip Olofsson provar med långboll mot Sebastian Schäfer-Johman. Jonas Karlsson emellan. Inkast för
Morön högt upp på banan och domaren vill ha det så högt upp som möjligt. Därav signalerna. Och bra inlägg från Filip Olofsson. Hårt. Men som sagt var, Kristoffer Eriksson. Det är inte många som slår på fingrarna i luftrummet. Bra boll från Danne Eliasson. I och med att man har Keon King som ska hämta upp den bollen så är han ju naturligtvis snabb att nå den bollen. Hittar inte Jasenes, men jag inte riktigt kan svara på vad han gjorde, om han sköt eller... Och där kommer så nära 1-0 från Jonas Karlsson som måttar en bredsida med högerfoten som skruvar sig tätt ovanför. Ja. Bra anfall och lite längre bollar från Höfter som inte brukar använda det spelet alltid, men man når fram till ett bra läge för högerbacken Jonas Karlsson som är högt upp. Ja, det var snarlikt avslut Marklund hade för Morön för ett tag sedan. Alldeles hit, nu har... Detta var Filip Olofsson som matar för sin inre mittfältsposition i djupled. Återigen Kristoffer Eriksson som nickar bort. William Grenholm når till Sebastian Chapey-Oman som använder sin fart, men det blir stängt med två huvudspelare som agerar bra tillsammans i försvarsspel. Och nu är det spännande vad som händer här nere, för att nu försöker man spela sig ur en svår situation. Det är klart, det är väl alltid bra att vara konstruktiv det man gör, men till slut så har det en rensning då som hamnar hos Huffs målvakt. Ja, vi är inne i matchminut 20, Christer. Någon kort analys? Det är... Då ska se vad som händer nu. Nej, vad nära att Jansén fick den. Ja, vi kan också titta klart på det här anfallet. Nu är det ganska många Huffspelare högt upp i banan. Det känns som att det saknas någon Morö-spelare. Ja, misslyckat vägspelare. Ja, det ger man bort bollen till Kristoffer Lindberg som i sin tur ger bort bollen med ett skott 12 meter utanför. Nej, det är ju helt klart hemmalaget som har haft mest boll innehav, och man har lite tålamod, man vänder om när man inte hittar spelvägarna framåt i första läget. Men helt klart, Morön är inte alls ofarligt och har ju skapat via Andreas Marklund en riktigt bra målchans. Men om man ska säga någonting i den första 20 minuterna så är det väl att det är en liten fördel för hemmalaget i alla fall. Ja. Det känns ju så klart, men det är som du säger, eller att hålla ett vakande öga för hemmaförsvaret på Andreas Marklund. Så nu den måttas en boll mot av Filip Olofsson, en längre sådan som Huff försvarar sig ganska enkelt mot. Hannes Wickberg drar på sig en frispark och Keon King har lite ifrågasättande mot domaren, men har man svårt att få något mer än en frispark i det läget. Jag tyckte att han hade fördel och hade... Ja, det menar så. Förlåt. Det är klart. Och kunna fortsätta där. Niklas Dahlström. Gånger två och gånger två felpass. Det är väl inte riktigt vad Henrik Olsson, tränaren i Huff, vill se under sin centrala defensiva mittfältare. Det är två killar, Dan Eliasson och Niklas, som ska ha relativt mycket boll och leverera boll. Med ett visst säkerhetstänk ofta, men sällan man spelar direkt i djupled i Huff. Det var det Hjalmar Ekström som använde ett sämre ord nära mikrofonen. Kom på sig själv efter halva. Domarna i närheten en sån gång kan man få varning. Och till och med den andra färgen. Det är nog trött om man var fullföljt. Fullföljt i hela... Lite högre. Ludvig Marklund här med boll. Till Filip Olofsson som är nere och hämtar boll. Lite allt som oftast tillsammans med den centrala polaren Ville Jam Grenholm som nu har bollen.
försöker man nå till Andreas Marklund igen. Åh, där vill han återigen ha en fördelsläge. Bomar Ulrik Ulander. Ber om ursäkt, för jag tror att han märkte det själv när han blåsa. Här har vi Niklas Dahlström mellan sina ytterbacks, innerbacks kollegor och hämtar boll. Eller han är inte kollega med dem i och för sig, men han spelar samma lag. Ja, lite som vi sa, Christer. Huff naturligtvis. Mest med bollinnehav. Sista 7-8 minuter och så har väl Morön dämpat bollinnehavet för Huff lite, även om inte Morön driver på så mycket offensivt direkt. Men de har haft boll lite mera. Där är Wille Gren och sen söker upp Kevin Fors Nordlund och når inte fram, utan lätt avväpnat från Huffs försvar. Eriksson som är ute på vänsterbacksposition. Och ni som tittar och inte har sett upp, så ser man att ytterbackarna ligger väldigt högt upp i banan. De andra ner en av innermittfältarna för att hämta uppspelfas. Högerback här, Jonas Karlsson, ligger alltså på halva motståndarnas planhalva när man äger boll på egen planhalva i princip. Där får han också bollen högt upp i banan. Han får inte alls bollen, utan han får springa och titta på bollen, för bollen rinner ut över kortlinjen. Lite dålig passning av Kion Kim får vi säga ändå, när vi spelar division 2, va, Christer? Ja, och då var det inte bara från Kions sida, utan en tendens, lite för mycket felpass från hemmalagets sida, för att jag tror att Henrik Onstan och Sexen Kashmir ska vara nöjda. Och jävla närkamp där. Jonas Karlsson och Sebastian Chaffey-Oman brakar ihop. Och det tar inte bra på Jonas Karlsson som ligger kvar. Huvudskada, men jag kan inte ropa till domaren även om jag ser härifrån. Skulle jag vilja hjälpa till, men det går inte. Nu visslar domaren Ulrik Ulander av för skadan här på Jonas Karlsson. Inget illa ment alls av Sebastian, men han körde ihop rejält. Vi kan titta på reprisen här, så ser vi att det blir direkt mot huvudet på Jonas Karlsson. I den här kampen nu har han rest sig upp och är på G. Det är en rejäl satsning från båda där. Man smäller ihop, vilket nu bara gör ibland. För det är en fysisk sport, Christer. Visst får man tacklas lite grann? Ja, lite sånt. Lite närkamp ska det vara. Och i det fallet var det inget oschysst, utan det var en kamp som ja. Karlsson fick en liten smäll mot huvudet. Ja, mycket bra gjort av Keon King. Svår mottagning i första läget, men han kommer ur den situationen. Johan Brulin som slarvar nästa gång här i passen, om vi ska prata lite negativt, så slarvar man där. Har bollen under kontrollen, god tid och spelar direkt till en mörkblå spelare. Som sagt var, Huffspel ser sig likt sen ett par år tillbaka, tycker jag, när man äger boll. Även spelarnas egenskaper är sig lika här, där Kian Sener hamnar i lite diskussion med domaren. Det är inte då heller första gången, utan x antal gånger har han gjort det. Och då är definitivt inte heller den sista, Christer, tror du? Nej, det... Men det är lite grann... Ja, förlåt. Ja, nej, men det är lite av hans speltid. Han måste vara taggad och tänd, och ibland blir det för mycket. Exakt vad jag tänkte säga när jag bryta in, att det är lite Kians signum. Han måste vara på tå och måste vara lite grinigt kring han för att det ska bli bra. Han gör som sagt varenda mycket mål och bidrar med sin speltid till Huffs framgångar. Ja, försök där från Morön med ett instick i straffområdet, men det har varit
inte farligt kan vi säga. Titta här, Morön då kliver ganska högt med sina killar när man väl får hugga, men det slår Niklas Dahlström en bra passning när han öppnar upp där och det kommer en 3-4 Morön-spelare på fel sida. Då har man vänt från höger till vänster ganska snabbt. Ante P kommer med sitt femte, sjätte inlägg den här halvleken och når då Jonas Karlsson som kommer på hälarna. Vet inte om... Och där kommer Wille Wallin sent in i en situation och det var lite det gränsen till varning var inte alls, utan det är en varning. Jag från min position skulle säga att det var gränsen till varning. Framförallt är det första förseelsen han gör under matchen. Men då var det Nylander drar fram det gula kortet och en varning för Wille Wallin. Johan Berlin är sugen på att hinna emellan. Överhet. Om man ser där Christer en varning då på Wille Wallin som inneback, det vill man ju inte ha direkt tidigt i matcher. Och det var ett upphovet var egentligen Jonas Karlsson som kom på härdarna i offensivt läge ett antal sekunder tidigare. Filip Olofsson med bollen centralt för Morön mot Niklas Dahlström. Han bryter sig loss från den. Söker högerbacken där i det läget, William Ögren, men den bollen kan man säga var omöjlig att ta ner då den var en 5-6 meter upp i luften. Ja, det är lite stiltiga spelare. Det är liksom ingen riktig fart. Nej, det tänkte jag säga. Det har kommit en tredjedel in i matchen här och det matchbilden i början såg vi lite mera förhoppningsfull ut till en bra fotbollsmatch. Det som sagt, det har gått ner lite i tempo. Kvaliteten har försämrats också. Det blir skeva bollar både hit och dit. Där kom det en skev boll från Hjalmar Ekström som går rakt i händerna på Niklas Larsson. Ja, här hittar ändå Huff förbi den första pressen och kommer upp till Johan Brolin via Kristoffer Lindberg som Johan Brolin slarvar bollbehandlingen igen och tappar bollen till Morön. Så vi är över vånen igen Filip Olofsson som är en duktig in i mittfältare vi har lagt märke till på en halvtimme. Mycket boll, vinner lite närkamper. Ja, ja, jag tror nog att Fredrik Asplen är en av tränarna som är mest nöjd med hur matchbilden ser ut just nu. Ja visst, tänkte jag säga det att Huff spel klickar inte i riktigt utan man får upp en del bollar man tycker att man kommer till, men då är man lite långsam med bollbehandlingar på gubbe 2 och 3 som får boll. Här drar man också på sig en frispark så att Morön kan singla in en boll här mot Sebastian Chaffey Åhman. Man här mot Jonas Karlsson som den senare går segrande ur i en liten fight. Kevin Fors Nordlund skickar in bollen och Hannes Wikberg försöker klacka in en liknande, jag ska inte säga Zlatansparken, men det var i alla fall en tendens till konstspark. Ja, men jag ska prata lite matchbild, Christer, visst man sett lite matcher. Det har ändå sett lika ut i många matcher. Huff lånar bollen och motståndarna pressar förhållandevis högt. Sen kommer andra halvlek och då blir det tyngre. Ja, det är ett ganska jobbigt spel att ligga så här och jaga boll som Morön gör. Ja, visst. Och så kommer något läge till slut. Och Huff har ju ändå haft definitivt två mest högklassiga chanserna genom Kristoffer Lindberg som har haft två egentligen 100%iga chanser kan man säga. Fast det var det ju inte eftersom det inte har varit mål. Och där provar Ante P från sin vänsterbacksposition ett skott. Ett bra sådant som Erik Lundgren får problem med. Och Johan Brolin där försöker peta in en retur men hinner inte riktigt dit. Ja, hört av Ante P som har varit uppe i en par, tre, fyra, fem offensiva räder med inlägg. Och nu ett avslut. Morön med Kevin Fors Nordlund.
Marklund, Olofsson. Marklund ropar hallå för han blir stämplad av Johan Brolin. Hallå ämnat till domare men ingen signal. William Grenholm försöker nå ut där till Andreas Marklund långt ut till höger. Får vi också ett exempel på hans snabbhet. Fast nu var han inte i målsituation men långt ut till höger. Andreas Marklund. Det Persson och Huff når upp till Johan Brolin som är stark. Och nu håller han undan den här gången och skapar sig själv yta på plan. William Grenholm åker i backen. Jonas Karlsson kommer fram bra på sin högerkant och hittar in till Kristoffer Lindberg som har återigen ett bra avslutsläge och hittar Tjensener som hittar Niklas Dahlström. Här rullar man lite spanskt alldeles tätt utanför straffområdet. Provar man att spela så för länge så vart det ett felpass av Danne Eliasson. Och som vi sa, det var jobbigt naturligtvis för Moren och försvarar det om man då får springa och jaga bollen. Har vi några resultat, Christer? Var det någon match som startade samtidigt? Du, ja, vi hade Bollnäs, Anundsjö och Östersund Piteå, men målrapporteringen är tyst. Lyser med sin frånvaro, menar du? Sen vet man inte exakt, det är inte alla lag som kör live-rapportering så att det kan ju ha hänt saker i de matcherna utan att det kommer upp någonting. Ja. Ja, vi ser om vi kan nå tag på några resultat här i halvtid. Och trean Filip Olofsson med bollen centralt i banan. Ja, bra jobb av Dan Eliasson och Huff som ger övra bollen. Ja, Kristoffer Lindberg gör som Johan Brolin har gjort ett par gånger i matchen. Man dribblar lite mer än man brukar göra i Huffsläge centralt och tappar boll. Fors Nordlund till Sebastian Schaffey-Oman som har sökt in sig centralt i banan. Här är det 2-2. Det är inte några dåliga spelare som var där framme. Nu kommer då Dan Eliasson högt upp i banan. Når ett inlägg till Hjalmar Ekström. Och han har ju fel tröjfärg. Så det har varit inte riktigt bra. William Grenholm uppe till höger här för Morön. Det är inte alls tokigt. Jag ser det från hållet. Det är ett mycket, mycket bra försök vill jag säga ändå. Tjensene som provar ett skott från 48 meter. Den han ser att målvakten Erik Lundgren ligger långt ut i banan. Som får lite bekymmer med den bollen. Olofsson igen. Vet inte om han är någon golfspelare men där räknar han inte med någon vindavdrift eller liknande. Bollen ramlar ner. Alldeles för långt från sitt mål. Ja. Där slarvar Kristoffer Eriksson. En par gånger nu har man slarvat i Huff med bollar centralt. Och det är extremt nära Filip Olofsson som ju är duktig av sakta. Brottar åt så här bra läge fast han inte kommer riktigt till avslut. Filip Olofsson. Jaha, Huff trasslar sig ur en situation här. Trasslar sig inte ur. Nu är det en tuff sekvens där med lite infighting. En 3-4 närkamper. Där Huff går segrande ur striden efter en riktigt tuff tackling av Jonas Karlsson. Men domaren köpte läget. Sekvensen innan hade vi så nära ett friläge, Christer. Ja, det var slarv i utöppel. Tjensener står på hälarna. Morön kliver fram och är så nära på att bryta igenom. Ja. Det känns ändå som att de gånger Morön får till någon farlighet så beror det oftast på att Huff har missat uppspel. Bra gjort av Dahlström som då inte når. Ja. Förlåt att jag avbröt det. Bara. Ja. Ja. Nej, men det där är främst när i missade uppspel som gör att Morön kan skapa lite grann. Och Huff vill ju spela även centralt fast man har markering på spelare och då har man gjort det en par gånger och då har de klivit fram Morönspelarna och tagit bollen av Huff här. Ja, Niklas Dahlström gjorde en bra prestation när han dribblade lite övermodigt kanske men klarade den dribblingen och hade ett
jättebra läge att nå Keon King helt fri med målvakten Erik Lundgren, men bollen går skevt upp på sidan om Keon King. Ja, sista minuten här, nu är det Huff lite mer, de slarvar lite mer i Moren också nu där man bjuder in, bjuder tillbaka bollarna till Huff centralt till banan. Ja, man återigen uppe tätt utanför straffområdet. Kommer en rensning till Andreas Marklund. Vi ser vad han kan göra. Det är han och Sebastian Chafayoma mot 5-6 vita spelare och det går överstyr. Rejäl tackling av Dan Eliasson som domaren inte tyckte om. Vill ha ett kortare snack. Det fick inte Wille Wallin. Däremot klarade Dan Eliasson sen från varning och kanske inte var någon varning heller, men en reprimand från domare Ullander. Ja, vi kan passa på att säga är att det har blivit mål i de andra matcherna. Bollnäs Anundsjö står 0-1 och Östersund Piteå 1-0. Ja, ett förväntat och ett mindre förväntat resultat så långt kan vi säga. Ja, ja, förväntat och förväntat i Bollnäs Anundsjö är väl en helt öppen match, men resultatmässigt så här långt så har Bollnäs inte rosat marknaden, även om man har förlorat med 0-1 i fyra matcher och sen tog man en pinne. Oh, där är Keon King så när förbi sin gubbe. Han vill ha straff och där åker den gula ostskivan fram på någon. Kevin Fors Nordlund. Han har pratat för mycket. Jag såg inte riktigt. Eller var det en frispark som han drog på sig här mot Kristoffer Lindberg? Som en avvakt alldeles riktigt. Och ja, relativt oväsentligt i det här läget är en ostskiva för Nord Forslund, höll jag på att säga. Men då säger jag fel för de som lyssnar efter man heter Fors Nordlund. Ja, känns igen högt upp i banan och försöker nå sin vapendragare Keon King. Ja, Niklas Dahlström. Bra i de sista minuterna här nu i matchen. Även om det är bra överlag, men slarvade lite grann tidigare. Men nu, ja, bra boll som Ante P når långt ner på kortlinjen från sin ytterbacksposition. Smart liten knuff där av Ludvig Marklund som vi såg här uppifrån kommentators byggnaden. Keon King tappade balansen och förlorade också bollen naturligtvis. Olofsson, Tegelin, Ekström, och Ekström ville inte ha bollen utan släppte den ut över sidlinjen och det var ett inkast för Huff. Elias och når. Och där får han bra. Det är Ludvig Marklund som tittar man också på. Ser han ut som en riktig engelsk innebackan, Christer? Har du koll på det? Inte vet jag om de ser ut så allihopa, men de är byggd på det viset. Och där krokar han i Keon King och Huff får en frispark i ett förhållandevis bra läge. Och då får man ju naturligtvis lite tid här. Man plockar fram Niklas Dahlström från sin innebacksposition. Vi pratar även då Wille Wallin från sin innebacksposition och Kristoffer Eriksson. Snittlängden här ligger nog på 1,92 skulle jag tro. Och då är man ju rätt farlig i luftrummet här. Fyra i muren hos Morön. Och jag sätter ungefär 200 kronor på att det inte blir ett skott. Och då vart det där, vart jag skyllde pengar till folk. Vart ett inläggsläge nästa där Våfflan nickar ihop med Kristoffer Tegelind och mest ont ser ut att ha gjort på hemmalagets inneback. Båda blir liggande. Frågan om det då gick något ögonbryn här.
eller om man ligger och hämtar Jensen med två huvudskador, en i vardera lag. Nu får man inte slå vad om någonting när man är i eten, men jag har varit och skyller 200 kronor nu, Christer. Ja, det tar vi sen. Ja, tar vi det sen. Ja, vi kan titta på hopnicken här om produktionen när vi får ihop en repris på hopnicken här. Det är ju både efter skottet där som når fram en höstlöv som Kristoffer Tegelin nickar bort och våfflan som han kallas, Kristoffer Eriksson, har redan gått upp i den situationen och fullföljer. Lite som vi sa om den här kampen med Jonas Karlsson och Sebastian Schaffer-Jomar, att det är en sånt som händer. Tuff närkamp, inget oschysst i sig. Även om det blir frispark till Morön så är det ju sånt som ingår lite grann. Och det verkar gått bra. Det är ingen, ser inte ut som att det är blodvit, utan man tuggar vidare. Ja, Christer, vi är snart inne i matchminut 45, även om det kanske blir någon sekunds tillägg här. Kan vi sammanfatta första halvlek på mindre än 10 minuter, tycker du? Ja. Ja, på mindre än 10 minuter ska vi nog klara att ja. Det tror jag. Nej, men det är lite grann som det var som vi pratat om, att Huff har mycket boll, måste spela på tålamod. Det såg det ut många gånger förra säsongen, och oftast så blir det jobbigt för motståndarna ju längre matchen går, men än så länge så har Morun gjort det riktigt, riktigt bra. Det... Ja, som sagt, de har hållit stången ganska bra här. Det var någon minut kvar här första halvlek, får vi se vad som händer där. Och de har ju sin Andreas Marklund där fram som har haft två avslutsförsök, även om de inte har träffat Niklas Larssons mål. Det är mycket bra spel, och det sista som händer i första halvlek är ett ribbskott, och det är Kristoffer Lindberg igen som har sin tredje hög kvalitativa chans i matchen. Bra samspel där med Keon King, om inte jag såg alldeles tokigt, ett väggspel, och kommer från vänster inne position, bredsida, överkant av ribban och bort i den 45:e matchminuten. Ja, det är som du säger, Christer, naturligtvis är det Huff som driver på matchen överlag. Där kom det även en jättechans i slutminuten här. Och Huff har ju bara spelat av sina fyra matcher. Christer har ju bara spelat en hemmamatch här långt, och det var ju 5-0 mot Valbo. Och första halvlek, där vad jag förstår, var ju också en sån här ganska jämn tillställning, men man då i andra halvlek i princip kör över Valbo. Ja. I första där så man gjorde mål i nästan 2 minuter, men sen hände det inte mycket mer, och Valbo, precis som Morun, höll spelet uppe, skapade lite. Sen det som blev avgörande den matchen, det var väl ett tidigt 2-0 mål för hemmalaget i början av andra halvlek, sen rann det iväg till 5-0. Ja. Ja, men som sagt, det var ju en match, det här är ju en annan match. Och även om man håller på Huff kan man inte ta för givet att det blir 5-0 in här. Boll här mot Sebastian Schaffer, Åman och offside, vinkat av den assisterande domaren. Lite att man har flyttat om i spelarpositionen för Morun också. Jag ser att Sebastian Schaffer, Åman, vi pratade om att vänster yttermittfältare från början, ligger nu centralt som forward. Nu kommer flaggan av domaren. Det gör en inte bra inlägg av Jonas. Där kom Karlsson då, där kom året ändå i den 47:e matchminuten. Det känns som att 2 minuter kan vara överkurs. Och jag känner också som att det är offside-läge för Huff och Jonas Karlsson på högerbacksposition här. Men domarna låter spelet gå vidare. Bra inlägg av Jonas Karlsson för sin höga position från högerback rakt in till Tjejan som nickar in 1-0 för hemmalaget. Och vi ser här hur spelet av Kristoffer Lindberg centralt, ett väggspel ut till Jonas Karlsson, och det känns offside även när vi tittar på reprisen, men domarna dömer ju, vi är nog... Man ser inte riktigt centralt om det är någon som upphäver. Nej. Men ett mycket bra inlägg, rejält hårt med lite utåt skruv och bra nick av Tjejan Sener, 1-0. Vi är inne alltså i den 48:e matchminuten, men det var ju någon skada här tidigare också. Ja, på slut. Så
Så det var alltså två skador och då kan vi väl köpa ändå att vi är inne nästan på 2,5-3 minuters tillägg. Ja, 1-0 i halvlek till hemmalaget efter ett sent mål av Cian Sener. Fullt rättvist resultat efter spelfördelningen så här långt i första halvlek. Och då är det dags för oss att ta en kopp kaffe, tror vi kommer åt det, Christer, eller liknande. Ja, kan jag, innan vi avbryter ska vi säga att vädret var bra när vi började. Nu är det molnigt och nu börjar det låta lite kallare, va? Ja. Vi som sitter ute här. Men det funkar. Vi tackar för första halvleken här och återkommer om en x antal minuter med den andra halvleken här från Hudiksvall. Tack!
When you're climbing down your line, I can't call you a clown. Was on the run, on the run. Once again, I'm not rumbling round with you. So bittersweet, so bittersweet. Yeah. My life's time that I ever be.
Måste jag räkna ner, men inte nu. Då är det alldeles strax dags för andra halvlek här i Hudiksvall. De båda lagarna är ute på planen, tillika domarna som leder matchen. Och ja, ställningen efter första halvlek, Christer? Ja, vi fick en mål då precis i slutsekunderna. Och så ser vi att det är dubbelbyten. Jag vet inte om det är båda som nickade ihop. I alla fall Våfflan spelar inte. Han fick då så en rejäl kyss med andra ord. Han kommer gående där borta, ser jag nu. Han vart alltså lite vimmelkantig av den smällen. Viktor Roos inneställe. Ja. Och i Morön så kom Nils Lundmark in. Men där vet jag inte riktigt vem. Får vi reda ut vem som har lämnat. Nils Lundmark, nummer 6, där kom in. Ja, och William Grenholm flyttar ut på kant. Nummer 17 är kvar, Hannes Wickberg. Ja, det där pysslar du med en stund. Ja, titta hur det ser ut som sagt. Fortfarande har vi i alla fall 1-0 till hemmalaget. Och då byter vi in Viktor Roos, kille som har gått skadad en längre tid, men i år har varit med och spelat även sent i fjolåret. Gjorde mål i derbyt mot Söderhamn för en par omgångar sen här. Och då har jag även sin backkollega nu Ville Wallin som har gjort ett mål i år och Kristoffer Eriksson. Så tre innebackar som har gjort ett varsitt mål tidigt i säsongen här. Då har vi då Nils Lundmark i sin första insats. Han vinner bollen till Morön. Bollen kommer upp i plan. Hannes Wickberg tillsammans med William Grenholm. Inlägg. Så nära att Andreas Marklund är före lagkapten Niklas Larsson nu huffburen och knuffar in 1-1 målet. Men Niklas är först och är ju solid och säker i målet. Och speciellt på hemmaplan. Många mål har man släppt in på en par år. Christer, har du koll på det? Nej, det extremt lite i alla fall. Ja. Oj, det är ett bra spel. Väggspel där Kristoffer Lieber och kommer fri och missar igen, får jag säga en gång. Det är fjärde fantastiska läget för Kristoffer Lindberg som fortfarande har bollen. Bra ingripande själv, bra agerande. Ja, tuff sekvens för Morön där. Det är så nära 2-0. Kristoffer Lindberg har inte riktigt feelingen med sig att peta in bollen idag, även om det är en duktig målskytt. Vad sa du om Niklas Larsson? Och på andra sidan planen i Huffs mål. Ja, att de släpper inte in så många mål på hemmaplan. Vi kan nästan räkna dem på ena handen på i alla fall i fjol. Ja. Kanske på två år. Nej, det är nej, det är inte. Men, det verkar vara Kevin Fors Nordlund som har nummer 24. Bra. Som har klivit av för Morens räkning. Ja, då är vi med. Ja, ett byte vars röra lag inför andra halvlekar. Får vi se vad det. Och så kan vi ta det från de andra matcherna att Bollnäs kvitterade precis som Huff gjorde Bollnäs mål i slutminuten, så att Bollnäs Anundsjö står 1-1 i paus och Östersund då fortfarande leder lite överraskande mot Piteå med 1-0. Ja, ser man. Nu är det som sagt en halvlek kvar där, topplagarna kan tappa poäng. De också och Timrå som sagt med sitt första poängtapp igår mot Söderhamn som inte direkt har rosat marknaden så här långt. Krigade åt sin pinne igår. Där var det en mycket, mycket bra rensning av Kristoffer Tegelin. Bollen sticker en 75 meter utanför arenan. Man kan kalla det rejält. Engelsk pratar vi, men det var inte han som såg engelsk ut. Och Johan Brolin bryter sig in i straff så nära att han kommer fram till ett avslut. Stian Sener skjuter i ribban. Exakt samma position på ribban som Kristoffer Lindberg i första halvlek. I överkant av ribban och bollen går bakom kortlinjen. Ytterst bra chans igen för Huffer. Två gånger om. Vi har kommit bara in i den fjärde matchminuten i andra halvlek och två jättechanser för hemmalaget. Och en halvchans kan man säga även för Morön. Det var väl ingen chans, för det var inget avslut, Christer. Men det var Andreas Marklund hotad i alla fall, Niklas Larsson. Ja. Gäller nog att
Morön mobiliserar lite ny kraft så inte tvåan kommer för tajt där, som vi lite pratade om matchen tidigare här hemma mot Valbo för Höft, där man gjorde 2-0 tidigt i matchen och dödade den matchen då. Och det är ett mycket dåligt pass, om man får säga så, av Kristoffer Tegelin som blir förbisprungen. Det är Kristoffer Lindberg igen som kom. Gör mycket bra prestation igen. Vinner bollen själv på ett felpass av Kristoffer Tegelin. Springer förbi han med 10 meter på 15 och springa. Och tar ett avslut från lite dålig vinkel. Hade någon kille innanför som säkert ville ha haft bollen, men det ser inte vi härifrån riktigt, tycker jag. Christer, vart de blå spelarna är. Och kanske inte så lätt som det såg ut. Ja, och som sagt en tredje högklassig chans. Och då har vi inte kommit 5 minuter in i andra halvleken. Hörna, Ante Persson med inåt skruv. Där är Erik Lundgren målvakten högst. Och resolut. Brottningsmatch där mellan nyinkomne Nils Lundmark och Tjensener som... Rätt bra agerande när den vinklar bollen över motståndaren, men blir bryskt nerbrottad. Ja, Ante P är kvar på högerkanten och ska använda sin vänsterfot med inåt skröd frispark. Långa pjäsen här inne, bollen går högt och den seglar i famnen på Erik Lundgren. William Grenholm. Shafei Åhman. Och den läser Jonas Karlsson. Mycket bra. Och nästa passning var också relativt lättläst om man har bra spelförståelse i fotboll. Här är Viktor Ros med bollen under kontroll för första gången, som känns i matchen. Värvade dit en gång Christer som. Kändes det som i alla fall. Kändes som en forward då när han kom, men har mer och mer växt in som försvarare. Som sagt var lite ytterbacks, vänsterbacka, vänsterfotad. Viktor har varit ytterback en period och nu är omskolad till central, alltså inneback. Ett bra inlägg här från höger för Morön som rinner igenom hela straffområdet. Det var så nära att någon hade kunnat dykt på den. Det är en huvudspelare som touchar den, så att det är ett inkast högt upp i banan för Morön som flyttar upp spelet ett varv. Och bra inlägg igen. Ja, det blir hörna. Bortnick av Viktor Ros som vill ha frispark i det läget. De knuffar ryggen, men domaren låter spelet gå vidare. Så egentligen var det väldigt bra gjort av Viktor Ros att få bort den bollen. Ja, sekvens här där. Moren flyttar fram spelet. Hörna. Filip Olofsson, mycket med boll i första halvlek och mycket med boll nu i början på andra. Men nu får han lugn och ro. Singla in en hörna här i straffområdet. Får dra hem alla sina 10 spelare. Målen siktas mot Filip Kristoffer Tegelin, ska jag säga. Som inte mår den bollen, utan Johan Brolin nickar undan. Hjalmar Ekström. Det är tuffa bananer. Lite här och var. Domaren signalerar hårt. I sin pipa. Tar åt sig då Hjalmar Ekström. Han lugnar ner lite där Ulrik Jolander och så blåser vi igång igen. Ganska lätt. Oj, det är en rejäl tackling igen. Och frispark, ja visst, det måste komma signalen. Lite spretig press av Morön, kan jag tycka det. Christer, man kliver och man är långt ifrån. Och Viktor Ros kan lätt spela förbi och spela Ante P fri. Och nyta på 30-40 meter utan... Jag är lite förvånad av att inte Ulander plockar upp ett kort för att... Om man jämför den varning Ville Wallin åkte på första, där det var första gången han var inblandad i någonting. Och Morön flera gånger om dragit på sig tuffa och hårda frisparkar. Ja visst, och här är det direkt spelförsörjande man står. Inlägg av
Danne Eliasson som når senare som så när kan skarva den lite för lös. Både nick och frispark. Får vi för publiksiffra här idag, Christer, tror vi? 199, 218. Ja, jag är över 200 är det nog. Det är lite svårräknat. Det kommer in en och annan tivolibesökare och så. Ja, det är sant. Det rör sig lite omlott här med. Men ja, 237. Jag tar min höga notering då på 218, får vi se. Läs lite bongröna på sina hemmamatcher, 170-130 stycken. Det vill Skellefteå kanske är någon som drar mest. Sen har vi något derby där hemma som jag tror att det såg att det var 1500 på i fjol en gång. Ja, det kan hända. Det är lite roligt med sådana matcher. Ja, jag slarvar Morö. Nej, på egen plan halva. Det är ett bra läge där Johan Brolin hittar Kristoffer Lindberg som återigen sumpar sin målchans. Alltså sin femte, där var det lite dålig första touch, men det är ändå fem riktigt bra målchanser. Och det kommer flaggan upp från linjeman. Ja, visst. Då kan vi ta bort den som en målchans. För Morön som ändå flyttar fram spelet och kommer i djupledning och har inte kommit så många löpningar mot försvaret överhuvudtaget egentligen. Ja, med maxutdelning för Kristoffer Lindberg så har han kunnat haft en riktigt höjdardag idag. Nummer 9 har haft sina målchanser. Ja, spelar man fram Johan Brolin på högerkanten som når in i straffområdet. Och där kommer då målet från Kristoffer Lindberg. Nu har han varit på tungan för oss i snart 10 minuter för av andra halvlek. Och han skickar en Usain Bolt-hälsning och det är 2-0 där han trycker in en retur efter bra löpning och ett bra inlägg av Johan Brolin snett från höger där en Morönspelare får bollen i bröstet och den ramlar ner i straffområdet. Och där, jag ska inte säga att han kunde missa för han kunde ha gjort, men där gjorde han inget misstag, Kristoffer Lindberg. Vi ser här på reprisen att han kommer i väldigt bra fart i löpningen och bara trycker in returen. Här är ett bra spel på högerkanten från Huff. Hårt, rejält inlägg och returen ramlar direkt ner på fötterna där han överlistar Erik Lundgren i Morönmålet. Och vi får ett 2-0 mål idag. Det är lite samma matchbild som mot Valborg, Christer, som jag pratade om. Relativt tidigt och flera bra målchanser också här i början på andra halvlek. Ska vi se om Morön ämnar tro på grejerna att man ska göra två mål för att få åt sig en poäng, vilket det handlar om i fotboll här, att hamna poäng även om prestationen är bra att få med sig också. Så tävlar man om poäng. Då måste man flytta upp sitt lag och då kommer naturligtvis det dyka upp ytor för Huffs snabba spelare här. Det är både Kian Sene, Johan Berlin och framförallt Kion King och Kristoffer Lim här på yttermittfältskanterna som har det som sitt främsta vapen, snabbheten. Ja, Filip Olofsson. Jag tycker definitivt att det var Morens bästa spelare så långt som hittar en utsida. En bra pass ut på högerkanten. Av Huffs båda ytterspringare idag, Kion King och Kristoffer Lindberg, är definitivt Kristoffer Lindberg, Christer, som har varit mest involverad i spelet. Ja, han gjorde väl mål på sin sjätte heta målchans. Ja, både liksom där lite grann här på Kion King som inte haft riktigt med målchansen men som också är en liknande spelare, typ med lite kortare till växten, men det finns två bra spetskvaliteter här på kanterna hos Huff. Och den kan du ta, då var jag närmare. Nu pratar vi publiksiffror här. Ja, och vi var väl lite väl optimistiska för att den officiella siffran är 184. Ja.
finns som sagt var mycket annat att göra i samhället idag än att gå och titta på live-fotboll med Division 2-kvalitet. Man kan åka Paris i jul i Hudiksvall om man vill. Bara tänka sig det. Ja, men vi fortsätter att följa matchen här, vi som är i huvudsak intresserade av fotboll och Division 2-fotboll här. Hudiksvalls FF mot Morön. Ställningen 2-0 till hemmalaget i matchminut 60. Våra Kian Sener och Kristoffer Lindberg. Kians fjärde och Lindbergs. Ja. Skulle jag vilja säga tredje. Tredje, för säsongen. Så det är killar som petar in några baljer lite nu och då. Ja, Dan Eliasson högt upp i plan. Många huvudspelare på anfalls. Det gör mycket, mycket bra. Hittar Kristoffer Lindberg som hittar in till Kian Sener. Man långt ner i straffområdet och äger bollen hos Huff. Och där får vi straff. Nej, vi får inte straff utan vi får en frispark till Morön. Fullt rätt dömt av domare Ulrik Ulander naturligtvis. Det var jag som var ute och cykla. Här är Keon King. De jobbar bra defensivt att hämta bollen mot sin motståndare William Ögren. Ser man lite frustration hos Morönspelarna och lite nätt eftersläng. Nu har Huff etablerat ett bra passningsspel en period här där man äger bollen inom laget. Relativt högt uppe dessutom på Moröns planhalva. Varför jag sa det så var det ett felpass naturligtvis. Ja, bakåtpassning av Jonas Karlsson som gick bra. Men det var inte mycket mer. Niklas Larsson får löpa med lite fart i vena för att kunna hinna rensa bort den bollen. Frispark Morön. Bit upp i plan. Det gäller väl för dem att ta de små chanser man får här. Flytta upp spelarna. Filip Olofsson. Vid bollen som så många gånger förut. Man flyttar fram de lite större och tyngre pjäserna. Marklund Tegelind. Bollen måttas in. Bra fart, bra skruv. Högst på den är Wille Wallin. Back i Huff. Gånger ett och sen kommer Niklas Larsson. Som då får använda armarna och är naturligtvis. Nu är det ett bra kontringsläge. Lite sämre pass säger och får negativ av Keon King. Men når ändå till Kristoffer Lindberg som inte lyckats med sitt pass ute i senare. Ja, det var riktigt, riktigt bra omställning. Bra boll. Sjensener kommer in i straffområdet. Nästan så att jag får en boll på kommentatorshytt här skulle jag tro. Ja, hårfint. Ja. Kan väl nämna att det blev mål i de andra matcherna. Bollnäs har vänt. Leder nu med 2-1 mot Alensjö. Och uppe på Jämtkraft Arena i Östersund så har Piteå kvitterat till 1-1 mot IFK. Ja, det var väl ingen överraskning att Piteå kvitterar. Och Bollnäs, som du sa, Bollnäs Anersjö är en liten tight match naturligtvis från början. Och Bollnäs har vänt på den matchen. Kanske har fått upp ångerna lite grann i Division 2-tempot där. Ja, bra. Det är det här definitivt en kille som har Division 2-tempo i sig. Det är Danne Eliasson som mosar sin gubbe och vinner en närkamp. Keon King högt uppe till vänster i. Och där får Niklas Starström ett bra läge och får till ett bra avslut med högerfoten. Men Erik Lundgren avvärjer det förhållandevis enkelt. Men ett bra anfall av Huff där bollen går fort mellan gubbarna. Som inte är någon gubbar utan det är grabbar. Men mellan spelarna. Tegelind till Ekström till Sebastian Schaffey-Åman som tävlar i en löpduell mot Jonas Karlsson och den vinner Jonas Karlsson inte enligt domaren på ett schysst sätt utan det blir frispark till Sebastian Schaffey-Åman. Ja, tuff kamp, lång löpning, ta på krafterna, vara lite utkik på dem när vi börjar närma oss matchminut 80 strid.
krafterna. På just Karlsson, Chaffee Oman. Vem som åker av banan först. Och då är det lite så här om vi ska ta det. Jag tror inte Jonas Karlsson åker av banan. För jag vet inte vem de ska byta in i Huff dit. Man flyttar ner Niklas Dahlström förstås. Ja, i alla fall prisbacken Filip Olofsson. Ett bra läge för Moren. Och är så nära att Kristoffer Tegelin nickar. Nej, det var inte han som nickar heller. För ja, inte enligt Dullan. Vi tjuvkikar på reprisen, må vi se. Nej, det var han kanske hade rätt eller andra. Att det var en vit som var på den. Hörna är det i alla fall. Hörna är dömt. Och Olofsson flyttar från vänstra planhalvan till den högra planhalvan i längdriktning med hörna mot William Grenholm, och då kommer en omställning igen för Huff, och då tycker Kristoffer Lindberg att 2-0 räcker, och så rensar han bort bollen med ett dåligt pass, ska jag säga. Det var nog mer det än att han rensade. Det är jag väl medveten om. William Grenholm når Andreas Marklund ute till höger och får då Viktor Ros och en resolut brytning i ryggen. Man har inte möjlighet att göra något konstruktivt med den bollen. Nu är det en ny boll i spel. Filip Olofsson med ett inlägg igen. Och där kan man få frispark och få så mycket riktigt. Hannes Wickberg trycker till Viktor Ros i ryggen, och den här gången får han frispark. Dahlström med boll. Centralt, Jonas Karlsson direkt spel fram till så när Kristoffer Lindberg. Åh, här är Jonas Karlsson för sin högerbacksposition högt upp i banan. Ja, bra närkampsspel igen av Jonas Karlsson som vinner tillbaka den här mot William Grenholm. Högerbacken uppe på vänster ytter position, vilket egentligen är roligt att se. Det blir lite holländsk totalfotboll här. Man spelar lite där man känner för stunden, ser till att någon annan tar ansvar. Just nu är det Niklas Dahlström som har fått flytta ner på högerbacksposition. Ja, det är... Försökte instick där av Johan Brolin som går lite brant. Hamnar hos Erik Lundgren i Morun. Målet. Sebastian Chaffee Oman igen mot Jonas Karlsson som nu har hittat hem till sin högerbacksposition. Det är bra fart på Sebastian Chaffee Oman som når Hannes Wickberg centralt. Och det är en räddning av Niklas Larsson som lite på hockeymålvaktsvis tittar bakom sig vart bollen är någonstans. Så den har fastnat hos han. Så att det är så när 2-1 i det läget. Det är nog definitivt Moröns bästa målchans här långt, eller? Har vi? Ja, nej, det var det nog. Det är helt klart. Och som sagt var 2-1 i match mot 68, så har vi 22 kvar och då blir det naturligtvis match. Är match nu också, det är full fight här ute på banan, men är trots allt 2-0 till hemmalaget som då kan spela lite mer på siffror i det här läget. Gör man också nu genom Ville Wallin som dribblar lite ovanligt högt upp på banan efter att Kiensiener har försökt häla en boll. Vilket inte händer heller så ofta i 0-0-läge, men nu känner man väl att man är med i matchen. Och bra väggspel där Ville Wallin så nära nog Johan Brolin. Dan Eliasson i lite munhuggning med Hannes Wickberg, en kille som nyss tacklade lite ryggen. Här var någon situation tidigare banan som Dan Eliasson blir... Såg inte riktigt om han blev trampad på hälen eller någonting som absolut inte hade med spelet att göra. Inkast för Huff. Ökt upp till höger i banan. Jonas Karlsson. Brolin inlägg Jonas Karlsson. Undan nickar. William Grenholm och Huff behåller bollen. Kommer en riktig rensning. 70 meter. Får vi se vart det... Han får ingen frispark. Ville Wallin vill definitivt ha det. Men får inte någon frispark. Bra jobb av Andreas Marklund.
Hjalmar Ekström inkastet. Filip Olofsson hittar William Grenholm som får tag bollen. Bollen blir rättvänd ett par gånger om. Ett dåligt inlägg där av William Ögren. Ja, det är inte något vidare spel från något av lagen här just nu. Det är mycket felpass. Ja, det är lite som det var egentligen första halvlek. Börjar ganska bra första 15-20 minuterna med lite med händelserik fotboll. Nu har det stagnerat en period här från båda lagen. Nu är just nu Morön som ändå försöker. Men Andreas Marklund till Filip Olofsson. Och lite som du sa nyss Christer, det är lite att Huff också naturligtvis är nöjd med sin 2-0-ledning och inte blåser på fullt ut. Utan de hade ju en 4-5 riktigt bra chanser innan man ökar på ledningen till 2-0. Man ser bara här vid inkasten så speedar man inte upp matchtempot direkt utan två motläggsvintrar blir in och den hamnar till slut i hans ägo via ett inkast. Lundmark hittar upp centralt med bollen. Ja, bra gjort av Viktor Roos. Ja, Morön som äger bollen en liten stund där i matchen. Hotar väl inte ihjäl Huff-försvaret, men äger som sagt var bollen. Ludvig Marklund ute på högerkanten med Ögren, Olofsson. Låna bollen med kanske rekord antal raka passningar för Horen i matchen här. Flyttar från höger till vänster och från vänster till höger lånar man boll. Nu försöker man bryta sig in centralt och då blir det stoppat. Och undanrensning av Keon King. Där Kian Sener hotar, chansar och möter en lagkapten och kanske en förmodligen rätt rutinerad innebacke Kristoffer Tegelin som snuvar Kian Sener på bollen. Kommer den här fighten igen. Sebastian Chaffey-Oman mot Jonas Karlsson. Då var det ingenting av det. Sämre inlägg. Från blå till blå var det Christer. Men det var från mörkblå till ljusblå. Och då var det inte så bra. Ja, bra vänsterfot av Ante Peter Johan Berlin som är stark i sin mottagning här mot Ludvig Marklund. Och här är berömd Dan Elias som för strax innan matchen. Han ska vidtackla när vi träffas kort innan matchstart här. Och här har vi nu Andreas Marklund i inte något bra målläge för att ljuga. Men med bollen djupt in i Huffs straffområde. William Grenholm i straffområdet är vi fortfarande för Huff. Ja, tendens till chans för Morön som vinner tillbaks bollen igen. Ja, en period här nu när Morön, Christer, ja, tycker jag va? De har lyft upp sig rejält och går verkligen för ett reduceringsmål nu. Ja, bra brytning av Danne Eliasson. Risken är att de har öppnat upp sig lite bakåt, men jag vet inte om huvudspelarna är så inte här Keon King som är den som ska känns vara på djup. Får här bollen relativt djupt nere i plan, men drar ner på tempot. Ante P, Viktor Roos i Hudik-försvaret. Till innermittfältare Dahlström som har backat ner för att delta i uppspel. Lånar man bollen och vi som sagt var snart inne i den 75:e matchminuten och en kvart kvar att spela och 2-0 läge i matchen för hemmalaget. Huff mot Morön. Ja. Morens bästa spelare, Filip Olofsson, bra prestation. Sebastian Chaffey-Oman till Andreas Marklund, central till straffråd. Så nära att de skapar sig ett läge. Filip Olofsson börjar bli trött. Fullt förståeligt. Tittar vi nu Christer, ser vi att nu är det fyra mörkblå spelare på fel sida och det har inte sett ut så
överhuvudtaget på hela matchen. Det är bland annat Filip Olofsson, centrala mittfältaren, som absolut är på fel del av banan. Börjar bli lite soppatorsk och kommer säkert nog byta nu snart sista kvarten här. Ja, flyttar upp nu, det är William Grenholm, höger yttermittfältsposition. Utmanar Keon King. Hittar in ett inläggsläge. William Ögren, men den går rakt till HIFs lagkapten och målvakt Niklas Larsson. Sätter igång spelet direkt. Ja, Jensene springer både ifrån sina motståndare men även sina medspelare. Så han blir själv mot en 4-5 mörkblå spelare. Får vända om. Ja, det är bra gjort av Johan Brolin. Som en snabb vändning skapas ett skottläge och trycker iväg en högerbössa. Och målvakten Erik Lundgren styr den ovanför sin ribba. Och vi får en hörna från höger eller från vänster. Nu har Ante P svårt vart han ska dra vägen. För en boll ligger på höger, en boll ligger på vänster. Nu vet han, nu tittar, nu såg jag en bra tävlingsskalle på lagkaptenen i Mora. Han sprang ut i full fart med bollen och lade dit den på hörnan. För här ska vi tävla om poäng och då måste vi skynda på hörnan för HIF. Så att nästa matchsekvens kommer igång. Ja, Ante P hörna. Åh, där kommer Erik Lundgren bra ut från sin målvaktsposition och boxar bort bollen. Andreas Marklund får frispark. Ja, inne i slutkvarten så att se om Moren verkligen orkar mobilisera något mer tryck. Hon har gjort ett försök de sista minuterna här, men än så länge känns den här hemmaledningen stabil. Ja visst, man hade en chans där Niklas Larsson letar målen bakom sig, men annars har det inte varit några riktigt med målchanser. Om att man ska göra två känns ju svårt, men som sagt definitivt har större under skett. Det är två byten på gång, ser jag. Nu brukar du se dem före mig, men det är ett i vardera lag. Så man får in lite pigga ben här i de båda lagen här sista delen, sista 10-15 minuterna. Filip Olofsson med boll har återhämtat sig från den längre löpningen nyss. Grenholm, Lundmark, Ögren. Ja, blåa äger bollen. Grenholm ut till Olofsson. Letar inlägg. Första stolpen. Åh, mycket riktigt. Där kommer det. Och vem är det inte som gör mål? Jo, naturligtvis Andreas Marklund. 1-2 med morögon sett. Ja, det gör det definitivt matchbilden mycket mer spännande, mindre rolig för hemmalaget och definitivt mera angenäm för motståndarna som nu får lite blodad tand om man tuggar på varandra direkt. Ja, bra spel, 5-6 snabba passningar, skapas ett inläggsläge där Filip Olofsson med sin passningskvalitet når in i straffområdet och bollen når fram till Andreas Marklund som rakar in den från nära håll. Chanslös Niklas Larsson. 2-1. Ja, det blir en intressant avslutkvart, kan man väl säga. Man räknar med lite tillägg. Det blev ett dubbelbyte nu. Ett för båda lag. I hemmalaget så var det Johan Brolin som gick ut och inkom Oskar Åkerlund. Och gästerna så tror jag det var Hannes Wikberg som lämnade planen. Och ska se först vad HIF gör här. Ja, det är Ante Persson som kommer till ett avslut. Det var, ja, det var i alla fall Patricio Quinones Gomez som kom in i Morön. Ja, två byten i vardera lag så här långt. Och som sagt var, spännande slutkvart vi går till mötes i och med att Morön trycker in 1-2 där. Jag ska inte säga att det var direkt väntat, men ändå man hade haft lite bollinnehav, haft något halvchans, så resulterade i det mål som kom. Och med målkyv då som Marklund, så tog han tillvara på den
den chans han fick där. Ja, upp till bevis för Huffo. Lyfta upp sig matchen lite grann igen, även om man inte har varit direkt dålig. Det är dumt att säga, men det är snarare så att man ska försöka ha stängt. Nej, det känns ändå som lite onödigt att man bjuder in Moren på det sättet. För att det har funnits tillfällen där man har kunnat gått framåt och attackera mer, men då har det blivit väldigt sparsamt med spelare framåt och man har avvaktat alldeles för mycket. Ja, det känns relativt komfortabelt. Och som sagt, var större runder har skett. Att man gör två mål i en fotbollsmatch, även om man är tillbaka pressad, det kan hända. Och nu är det lite fight i slutet här, får vi se. De flyttar fram lite fler gubbar nu när man verkligen har chansen på en pinne, eller om man krigar vidare. Sebastian Chaffey och Oman med boll. Nu söker då Quiñones Gomez med bollen. Går inte dit, Ante P. Ja, bra vändning av Kian King som är snabb, men tappar boll. Krockar med Nils Lundmark där som är liggande. Bra gjort av Ante P som hittar Kian Sener. Ja, vårdar man bollen bra, Huff och lånar den. Nils Lundmark har fortfarande problem centralt, domar hjälper till lite grann. Flytta fram. Jonas Karlsson löper på högerkanten, men det är inte ett bra pass. Och det kommer Oskar Åklund, nyinkomna. Ja, som söker Kion King och så när nå fram med den bollen. Kan kännas som ett offside-läge också samtidigt. Ja, men ett sånt omställningsläge igen, Christer, där man så när, men man slarvar lite med sista passningen. Det har funnits en par sådana där man har kunnat komma till ett bättre läge. Ja, William Gredholm flyttar fram bollen snabbt. Högerbacke William Ögren är högt upp i banan. Bra inlägg. Ja, där fram och fiskar Andreas Marklund. Ville Wallin. Ja. Knuff i ryggen av Kian Sener. På en nummer 9. Filip Olofsson och frispark Morön, som nu har knappa 10 minuter på sig och samla ihop en eventuellt 3 poäng. Vi dömer inte ut någonting innan vi har spelat klart i den här matchen i Hudiksvall. Och som jag hörde tränaren sa, de åkte klockan 6 i morse, och jag anser att man har inte gett sig själv rätt förutsättningar egentligen. Man åker så tidigt på morgonen, man sitter i buss i 6-7 timmar de här 50-55 milerna. Men så är det, division 2, det är inte elit utan på gränsen till elit. Och då får man ta en sån resa. Ja, Sebastian Chaffey Åhman till höger nu. Då möter han en kille som är lika snabb. Han får in ett bra inlägg. Och så nära att Filip Olofsson kan trycka in 2-2. Ja, Huff. Gäller det att samla kraft här. Det var i för ett relativt lätt ingripande av Niklas Larsson i buren, men ändå ett bra läge. Ja, släpper till onödigt mycket nu hemmalaget. Ja, visst. Morön har fått mycket energi av. Nu har man bytt kant på den. Sebastian Chaffey Åhman som når in med ett bra inlägg, skulle jag vilja säga. Det är ingen däremot som löper. Ja, nu är det Huff som ska anfalla, och det känns inte, som du sa tidigare, Christ, att det är inte direkt så att man springer upp i anfall, utan man står hemma med sina gubbar. Man är 7-8 stycken djupt i egen planhalva. Om man ser här, Moren står ganska högt upp med sin backning. Den fick mycket yta för de snabba spelarna för far, men man söker aldrig de bollarna. Nej, ser ut som att man är lite trött för stunden och tar de här löpningarna. Rullar man runt bollen. Lånar den inom laget. Det är klart att man vill få tiden att gå i Huff, men det är...
Ja. Prona som sagt, som vi pratade tidigare, Henrik Åstrand i Höfs tränarläger. Inte riktigt nöjd med spelet idag skulle jag tro. Om han var nöjd med prestationen sist och fick 1-1 mot Täfti. Och så tror jag även om han skulle vinna idag, tror jag inte han är riktigt nöjd med dagens match. Men det är min åsikt i det här läget. Ja, bra brytning av Ante Persson. Ja, bra gjort av Dan Eliasson som kör lite lindansare där på långlinjen men behåller bollen inom laget. Och nu kommer en sån här löpning som det är tufft för nummer 4, Kristoffer Tegelin, och för målvakten Erik Lund. Det är bra gjort av Kristoffer Lindberg. Det är så nära att han lyckas med den långa löpningen. Är fruktansvärt kvick när han får upp farten. Men som sagt, spelet vänder och Kristoffer Lindberg är utanför spel. Moren flyttar fram sina pjäser. Man har nu Filip Olofsson högt uppe i banan, centralt in i straffområdet. Åh, det är ett bra inlägg från den nyinkomne Quinones Gomez. Där. Ante P rensar. Han fick faktiskt iväg den bollen till inkast. Det var bra gjort. Filip Olofsson in i straffområdet. Frisberg Huff. Tveksamt. Tyckte de mörkblå. Solklart. Tyckte de vita. Så de vita. Och så kan det vara. Det är idrott och två lag på plan. Att man har olika åsikter. Och nu är de med på varandra igen. Det är nummer 9 Filip Olofsson. Och nummer 7 Danne Eliasson. De kivas kan vi kalla det på fotbollsspråk. Hockey här får man ge på varandra en rak höger om man vill. Så får man sätta sig 2 minuter. Här är risken att man får vila längre om man gör något dumt. Så inte att det gagnar Morön direkt hålla på att tjafsa, utan matchtempot blir lite hackigare och Huff som vill försvara ledning. Jag är rätt nöjd om tiden ramlar iväg. Oftast blir det inte lika mycket tillägg som det går åt. Liten kort signal. Domaren Ulrik Hylander är högsparkad och tjejan senare. Men snabbt igångsättande av Morön som når Andreas Marklund högt upp i banan. Inlägg, inspel. Det är Sebastian Scheffey och man går lite för fort. Och lite för hög division på den farten. Ja, 3 ordinarie minuter plus tillägg. Jag tippar på att det är 6 minuter kvar. Ja, får en 3 till som sagt var. Lite fotbollstennis här. 3-4 svängar. Bollen lever fortfarande. Och där ramlar den ner. Ska Åkerlund med bollen. Ett par ingripande nyinkomna i Huff. Då har vi inte pratat någonting om Christer, men det hinner vi kanske göra i andra matcher. Huff har ju värvat i år en par 3 yngre killar, 98, till sitt lag som har fått spela förhållandevis mycket, ska vi säga ändå, i början på säsongen. Ja, man har värnat om framtiden med 097, vad tror jag. Bra gjort av Dan Eliasson, visst, jättebra. Framstötad, han fortsätter att ha boll och hade nästan kunnat stängt matchen själv, men gör inte det. Offside måste det vara på skion där, men det tyckte inte. Inte enligt linjemannen, nej. Utan spelet går vidare. Ja, det var ett bra läge, nästan väl runt att Andreasson får trycka in den målen och stänga matchen. Men det gjorde han inte, utan då lever det vidare. Långboll som så när Jonas Karlsson får stora problem med. Fick han små problem och rensar undan. Ja, men lite yngre garde som han har värvat i Huff här för framtid. Men som sagt var Oskar Åklund en av de som är inne på banan nu, född 98. Pelle Hedlund en annan, född 99. Mm. Från närområdet som har haft speltid. Dennis Backström en annan från Iggesund här som har född 98. Som också har gjort startmatcher redan i år i Division 2. Ja, det är bra för stans fotboll såklart. Dessutom att det är killar från närområdet som vi säger. Kristoffer Lindberg blir nedbrottad. Jag såg inte domaren.
Sen var det en mycket dålig passning från Chiasene. Ja, visst. När den där ytan fanns. Och får man den på djupet där på Kim King, då är det fråga om inte det är friläge. Kommer det? Pelle Hedlund på väg in. Ja, nu pratar om ynglingen där. Så skickar vi in i 99 sista 4-5 minuterna här. Kion King som är värvad för ett par år sedan, född 96. Så att det är unga killar får kliva av. Ja, spännande. Sista minuterna, det är Filip Olofsson med bollen. Bra fot. Slog inlägget till Moröns reduceringsmål. Då kommer även Erik Lundgren upp. Jag vet inte vad han ska göra, om han ska viska något spännande. Så jag tror inte att det är någon mening att han lägger sig i det här, utan det vet han att trycka i målen och han får packa hem igen i sin neongula dräkt. Och där slår man ändå en liten annan variant av frispark. Man får in bollen centralt. Och man kommer loss och man är så nära får frispark. Ja, tendens för Morön att komma till ett bra avslut där i slutet på matchen. Vi som tittade på fotboll i veckan när det torsdag såg att John Guidetti hade ett ypperligt läge i matchens sista sekund i princip för sitt Celta Vigo mot Manchester United. Nu kommer en riktigt bra passning, säger jag då. Och nu är det frågan vem som går av. Och där spikar han igen matchen. Chiasene med sitt andra mål för dagen. 3-1 för hemmalaget, men den prestationen var bra gjord, men den stora prestationen hans egentligen var Niklas Larsson, målvakten, som på lite brasilianskt trycker en 70 meters boll direkt på läppen på Chiasene som kommer fri med målvakten, rundar honom och rakar in spiken i kistan. Får vi säga det? Eller ja, kan man fortfarande vända? Nej, det måste vara bara sekunder kvar av den matchen nu, så att det... Ja, ja. Där kom 3-1 målet som inte har legat på lur, så det var dumt att säga, men däremot kanske 3-0 var närmare tidigare, men sen kom ju 2-1 målet och nu så stänger man igen där med Chiaseners, jag säger femte, säger vi sjätte då menar du? Nej, femte mål, femte, ja femte mål för säsongen, han har gjort det innan, gör man 2 nu, 3 plus 2, då får vi det till 5. Det är för säsongen och Huff gör vad som förväntas av dem innan den här matchen, är att man tar 3 poäng på ett relativt komfortabelt sätt, kan vi väl analysera kort. Christer, eller har vi något? Nej. Nej, det är också mycket rättvist, tycker jag, även om Moren gör en bra match, men man räcker ändå inte riktigt till. Den här matchen hade Huff kunnat stängt mycket tidigare. Ja, det är väl den känslan man har, så att det var närmare 3-0 än 2-1 ett tag, men det var 2-1. Men som sagt var, slutresultat 3-1 till hemmalaget. Fullt rättvist. 2 mål Chiasene. 1 mål Kristoffer Lindberg som hade bud på 5 men gör 1. 1 mål av Moröns notoriska målskytt Andreas Marklund som gör sitt femte för säsongen. Och därmed så kan ju vi tacka för oss från Teamstreams sändning här från Hudiksvall, Division 2 Norrland. Vi återkommer med flera matcher under vårsäsongen här och önskar de båda lagen lycka till i fortsättningen naturligtvis, och säger att ha en trevlig fortsättning på helgen till er som tittar på oss. Tack ska ni ha. Tack så mycket.
fantastic.